ännu bättre. Polter! Och då sitter väl 1-0 till tyskarna. Jo då. Ett distinkt avslut av Beister. Imponerade stundtals i Zweite Bundesliga förra säsongen. Lyckades med 11 mål för Fortuna Düsseldorf. Och det gjorde att Hamburg hämtade tillbaka honom. Han var ju utlånad till Düsseldorf. Det här gör ju Polter skickligt. Inleddes med Leitner. Jag gillar Beister. Otroligt intensiv och kommer ofta förbi på grund av sin höga fart. Här kommer han förbi tre argentinare med skottet också. 1-0. Beister. Maximilian Beister. Magallan var ju den som inte riktigt nådde bollen. Och då är han nöjd. Rainer Adrian. Joggar han nästan hem Ruiz som har valt att stanna lite högre upp i banan nu. Sätter väl tillbaka mot Beister. Kommer också Jung på kanten. Fin, fin boll av Leitner. Frågan är om målvakten överhuvudtaget pratade med sitt uteförsvar. Där har ju Holtby enkelt. Väldigt enkelt att lägga in 2-0-bollen. Kolla här. Det är inte bra agerat. Där måste han vråla med hög stämma. Målvakten Mering för att få undan Magallan. Dålig kommunikation. Då är det ju enkelt för Holtby att göra 2-0. Det skiljer ju alltså några år mellan de här spelarna. Holtby är ju bland annat född 1990. 4 år äldre än många av argentinarna. Tekniken har han, men frågan är hur det är med tempot på Ruiz. Kommer i alla fall i turbe och det är helt rätt man för Argentina. Och då har vi lite match av det här igen. Ja, det gäller att bara rycka till just den här explosiviteten som man har i Turbe. Och då är det 1-2. Sorg sålde sig lite billigt genom att glidtackla istället för att försöka spela följsamt och vika av. Avslutet är ju superbt gjort. Yttersida. 1-2. Skönt att få det där målet strax innan pausvila. Framme mot den där killen Polter. Bara ett par kliv så är han förbi. Blir det inte mål här? Jo då, det blir det. För annars hade det väl nästan blivit straffspark. Beister får göra sitt andra mål. Men vilka härliga steg och vägvinnande kliv han fick där ute på kanten. Chanslös ytterback i Argentina. Eller var det möjligtvis så att det var Magallan som inte riktigt hängde med? Titta på det första tillslaget när han tar sig förbi. Tesker visar att han har kvalitet framåt. Där hänger han inte med, Magallan. Det var ju bara att säga god dag därefter för Beister. 2 mål har han gjort nu. Hamburg-proffset. Beister är uppe på 5 fullträffar. Kanske inte Sverige tillhör samlingen av storheter, men det vore väl kul om Sverige fick representation. Holtby! Och då har vi 4-1. Sprattlade till för ett ögonblick Argentina, men nu är det tyskarna som kopplat greppet rejält. 2 målskyttar har vi där med. Och det är ytterbackarna som har öppnat. I båda fallen. Nu var det Sorg som spelade fram till Holtby. Förra gången var det ju Tesker som hittade rätt till Beister.
hamnar ju på helt fel fot också, Merig. Elfte U21 målet för Holtby som ju har ett par landskamper, A-landskamper också. Lär ju inte få med i morgondagens match mot Argentina givetvis. Tesker, vilken underbar passning igen. Och har vi ytterligare ett mål där? Ja, han lägger in den skönt. Dessutom Folland. Ja, passningen, den skar ju genom hela argentinska laget. Och sen gör han ju så läckert, Folland. Riktigt, riktigt skönt avslut. Men kolla bara på den här passningen. Folland ligger på rulle hela vägen och tecknar var han vill ha bollen. Och då är det just på... på kanten, eller i mitten där, när Magallan håller till som det inte riktigt är tätt i det argentinska laget. Fantastisk passning. Och det här gör ju Folland skickligt också. Finns Råde mot första stolpen. Råde igen. Ja, det är en... läcker spelare, Folland! Och då har vi ändå 6-0. Och ytterligare en tvåmålsskytt i Folland. Han har inte varit med speciellt länge. På banan alltså. Råde, en av de tyskarna som jag tycker har varit bland de bästa på banan. Jag kan tycka att Mering ska ta bollen och Mering borde ha tagit ett par till under matchen. Ingen rolig dag för Argentinas keeper.